Här har vi en till ekvation som vi vill lösa. Men även nu så är det en rotekvation. Och det ser vi på att den obekanta x finns under ett rottecken. Och de här ekvationerna kunde vi lösa genom att kvadrera både vänster och höger led. Men när vi gör det så vill vi först se till att rottecknet är ensamt på ena sidan av likhetstecknet. Antingen vänster eller höger led. Eftersom rottecknet nu sitter i vänster led från början så kan vi behålla det och flytta över den här termen x till höger sida av likhetstecknet. Och det gör vi genom att subtrahera med x i båda leden. Och i vänster led så kommer x försvinna då och vi får kvar roten ur 2x minus 1. Medan vi i höger led får 2 minus x. Och precis som i den förra rotekvationen så kvadrerar vi nu både vänster led och höger led. Och när en rot kvadreras så försvinner rottecknet. Och det enda som blir kvar är det som finns inuti eller under rottecknet. Så i vänster led får vi 2x minus 1. Och i höger led, ja, då är det en parentes som ska kvadreras. Och då kan vi använda andra kvadreringsregeln. Som säger att vi i så fall får den första gången sig självt. Som är 4. 2 gånger 2 är 4. Sen är det ett minustecken där så vi tar minus 2 gånger den första termen. Gånger den andra termen. Det vill säga 2 gånger 2 gånger x. Och det är 4x. Och så är det ett plustecken. Alltid i kvadreringsreglerna. Både den första och den andra. Och den andra termen är x. Och den ska tas gånger sig självt. Det vill säga x upphöjt till 2. Om vi nu vill använda PQ-formen. Så måste vi göra om det här. Eller omforma det så att vi har en x-kvadrat först. Och x-kvadraten är positiv i höger led redan, så vi flyttar över de där två termerna till höger led. Och då tar vi först minus 2x på båda sidorna. Minus 2x. Och för att få bort minus 1 i vänster led lägger vi till 1. Och då gör vi detsamma i höger led. I vänster led då försvinner 2x. Och minus 1 plus 1 är också 0. Så i vänster led får vi att 0 är lika med. Och i höger led så ser vi att nu flyttar jag fram x2-termen längst fram och plustecknet följer med. Men det försvinner när termen står längst fram så vi får x i kvadrat. Och så har vi minus 4x minus 2x, det är minus 6x. Och 4 plus 1 är 5. Och så speglar jag alltihopa. Det vill säga att jag flyttar över allting till vänster led. Då får vi x i kvadrat minus 6x plus 5 är lika med 0. Och då kan vi använda PQ-formen. PQ-formen säger då att x är lika med minus. Och så tittar vi på vad som står framför x-termen. Och där står det minus 6. Så i täljaren på bråket så tar vi minus 6. Och det ska vi dela med 2. Så nu är plus minus roten ur. Och så är det samma bråk igen. Minus 6 delat på 2. I kvadrat, plus och så plus konstanten som nu är positiv så vi kan direkt skriva plus 5. Förlåt, där ska vara minus 5. Och förenklar vi det här så ser vi då att x är lika med minus minus, det är plus. Och 6 delat på 2, det är 3. Vi får plus 3, plus minus. Och så är det roten ur. Ja, i rottecknet så står det ju minus 6 delat på 2. Och det är minus 3. Och minus 3 ska kvadreras. Så vi får minus 3 gånger minus 3 som är plus 9. Så här har vi roten ur 9. Minus och så är det minus 5 där. Så x då är lika med 3. Plus eller minus, och roten är 9 minus 5, det är roten är 4, så det blir plus minus 2. Och då får vi två lösningar på vår ekvation. Den första lösningen är att x1 är 3 plus 2 som är 5. Och den andra lösningen är lika med 3 minus 2 som är 1.
Men då kommer vi till det här med att kvadrera rotekvationer. Då kan det dyka upp falska rötter. Så för att kontrollera det så måste vi nu kontrollera de här två lösningarna i ursprungsekvationen. Och i ursprungsekvationen ser vi att om x är lika med 5, då blir vänster led. Sitter vi på ett led i taget. Ja, då sätter vi in 5 först i x, om det är en femma. Plus, och så har vi roten nu, 2 gånger x, men x är en femma nu, så vi skriver 2 gånger 5. Minus 1. Och så kontrollerar vi vad det blir. Vi sparar högerledet där. 5 plus, och så har vi roten ur, och det här blir 10 minus 1 som är 9. Och roten ur 9 är 3, så här får vi 5 plus 3 och det är 8. Samtidigt så ser vi att högerled, om vi tittar på det här borta, det är 2. Så vi har fått en falsk rot, det vill säga vänsterled är inte alls lika med högerled. Så att x är en femma, ja det var inte korrekt. Och det var det som kallades en falsk rot. Gör vi samma procedur nu på den andra lösningen som vi fick fram här. Så sätter vi en x lika med 1 i vänsterled först och kontrollerar att det är lika med 2 när vi beräknar det. Så, vänsterled blir om x är lika med 1. Istället för x har vi en etta plus roten nu 2 gånger och x är en etta minus 1. Och i rottecknet då så får vi 2 gånger 1 som är 2 minus 1 som är totalt 1. Och roten ur 1 är 1. Så vi får 1 plus 1 och det är 2. Och i höger led här borta så har vi just den här tvåan. Och då ser vi att vänster led är lika med höger led när x är lika med 1. Så den här lösningen stämmer. Där fick vi en falsk rot och den lösningen till ekvationen vi var ute efter var att x är lika med 1. Så vi skriver svar. X är lika med 1 och det finns bara en enda lösning till ekvationen.